välkomna. Rekryteringsträffar är viktiga för att nå de som är intresserade av polisyrket. Intresset för träffarna varierar från år till år. Polisen Mikael Engren har jobbat som polis i Kalix under 5 års tid. Rekryteringsträffarna har varit mer välbesökta förr om åren. Och jag tror att det har lite att göra med när det fanns distansutbildningen. Eftersom att alla inte den åldern när de kan eller vill flytta på sig för att vidareutbilda sig. Det var 4 besökande på polisens rekryteringsträff under tisdagskvällen. Enligt polishögskolan är intresset för yrket stort. Om man tar in 300 elever per termin. En av de intresserade är Sofie. Hon vet varför hon vill bli polis. För att jag vill göra någonting viktigt. Så, och jag gillar att träna. Och så jag känner att mitt liv passar rätt bra in där. Vad tror du krävs av en bra polis? Jag tror det krävs att ha väl mod och styrka och bra kondition och hälsa. Och att du är bra som person helt enkelt. Att du förstår andra människor på ett bra sätt. Att du kan respektera och acceptera andra tror jag är viktigt.